Hej hej, hemskt mycket hej! I den här videon så tänkte jag göra en tag som heter The Outlander Book Tag. Och den här taggen, den hittade jag genom mina favoritbooktubers och en av de första booktuberna som jag började följa, Sasha Alsberg. Jag länkar hennes kanal här nere. Och om ni följt min kanal så vet ni att Outlander är en av mina absoluta favoritbokserier. Och så även tv-serien. Och eftersom den fjärde säsongen har premiär den här veckan så jag firade lite grann genom att göra den här taggen. Så vi kör igång nu. Fråga nummer ett. Du rör vid resta stenar och transporteras tillbaka i tiden. Vilket år hoppas du att du landar i? En väldigt svår fråga att faktiskt svara på tycker jag. För visst skulle jag vilja uppleva många epoker sådär, framförallt kanske vikingatiden, men där skulle jag nog inte vilja spendera någon längre tid för jag skulle väl antagligen dö ganska snabbt. Så mitt svar är att jag kanske landar i efterkrigstiden så jag får uppleva hela 1900-talet. Det låter väl ändå bra. Fråga 2. Claire är en väldigt duktig sjuksköterska. Vilken typ av färdighet från en fiktiv karaktär skulle du vilja ha? Och då så väljer jag att vara konstnär som Feyre i Akotar väljer jag att förkorta titeln till för att den är så jävla lång och svåruttalad. Men i alla fall så skulle jag vilja vara konstnär för att jag är skitdålig och jag målar som en treåring så konstnär. Fråga 3. Jamie och Claire är hashtag relationship goals. Vilket är ditt favoritfiktiva par? Och då så väljer jag Jamie och Claire för de är topp. De är top of the pops för mig. Fråga nummer 4. Slutet på Outlander är chockerande. Nämn en bok som lämnade dig i chock. Nu minns inte jag exakt vilken bok det var, men någon av böckerna i From the Glass-serien. Ja, ni som vet, ni vet. Fråga 5. Skottland har många slott och vi får se en hel del i Outlander. Vilket fiktivt kungarike skulle du vilja ha? Slottet ingår. Mitt svar på den frågan är kungariket från de här böckerna som jag har här bak. Och det är Dune. För det första så utspelar sig de här i Skottland. Och för det andra i ett kungarike som är old school. Men man har liksom tagit till med moderniteter som rinnande vatten som man kan duscha och man kan gå på toaletten. Och så har de pizza. Fråga 6. Outlander har många heta scener. Vilken är din favorit bland romantiska romaner? Jag har faktiskt inte läst så väldigt många renodlade romantiska romaner. Och ingen av dem som har blivit en ny favorit sådär heller. Så jag väljer att istället svara med några av mina favoritromanser i bokvärlden helt enkelt. Och förutom då Jamie och Claire så vill jag bara nämna Feyre Horizon i Akotar-serien, Ellie och Oliver i Call Me By Your Name och Tatiana och Alexander i The Bronze Horseman. Fråga 7. Jacobite-upproren är en stor del av Outlander-serien. Vilken bok tycker du har det bästa slaget i? Jag tycker faktiskt oftast att scener där det är slag är ointressant att läsa om. Jag har väl inte tillräckligt med fantasi helt enkelt. Men det finns en bokserie som har hållit mig spänd under de här scenerna och författaren har lyckats väldigt bra. Och det är The Last Kingdom. Fråga 8. Jamie och Claire gifte sig oväntat. Vilken fiktiv karaktär skulle du gifta dig med på studs? Alla. Fråga 9. Skottland är ett vackert ställe. Vilken fiktiv värld skulle du vilja besöka? Och då väljer jag det som poppar upp först i huvudet på mig. Och det är Harry Potter-världen. Fråga 10. Om du kunde förändra dåtiden, skulle du det? Nej, för vi är för dumma för att lära oss någonting livförbannat så. Så där, det var den taggen det. Ni får jättegärna göra den här taggen om ni vill ni också. Ni behöver inte ha koll på Outlander för att göra den. Jag tyckte i alla fall att det var väldigt roliga frågor att svara på. Så om ni gör den här taggen så säg till så ska jag kolla in den såklart. Glöm nu inte att gilla, kommentera, prenumerera. För det är faktiskt enda sättet för mig att veta
att ni tycker om det jag gör. Tack för att du har tittat. Hej då!